Nicke undrade vad herr Glas och herr Sobel pratade om. Okej, så du vill inte ha min konst, men om du talar om vilken typ av konst du vill ha så skaffar jag fram den åt dig. Hej, Nicke! Hej, du är en apa, eller hur? Gratulerar! Ja, vilken typ av konst vill jag ha? Titta på min fastighet, min entré, titta på mig. Allt du ser är unikt. Jag vill alltså ha en målning i entrén som är unik. Precis som allting annat. Jag vet. Sue Byrne, en konstnär som passar dig. Låt oss gå till henne. Är hon unik? Ja, och en stor talang. Du kan följa med, Nicke. Hon kommer att gilla dig. En konstnär som bor på ett zoo, det gillar jag. Det är unikt. Ja, så Sue Byrne har en elefant. Det är verkligen unikt. Sue Byrne har ingen elefant. Sue Byrne är en elefant. Här är konstnärinnan. Sue Byrne. Är elefanten en konstnär? Det kallar jag unikt! Sue Byrne tog fram en svamp. Hon ville tydligen tvätta bort det som Nicke hade målat. Titta hur hon använder svampen, Nicke. Det där är hennes signatur. Hon är klar. Jag tar den! Du får komma tillbaka och måla med Sue Byrne en annan gång, Nicke. Den är fantastisk! Mycket speciell! Du ville att det skulle vara något helt unikt. Jag gillar unikt. Jag är unik. Kom till min ateljé. Charlie var sugen på att leka. Herr Glas skulle inte bli glad när han såg det här. Men Nicke kanske kunde måla en som var bättre. Jag frågade om Sue Byrne kunde göra en exakt kopia av den förstörda målningen. Om man såg en hund som sprang lös på stan så betydde det två saker. För det första, Charlie hade rymt igen. Och för det andra, Nicke sprang efter och lekte följa John. Hundis tyckte det var ett ovärdigt beteende. Till och med för en apa.
Fångad! Dags att gå hem, gumman. Hej, Nicke! Hej då, Nicke! Tänk om hundis kunde vara en rolig hund. Som Charlie. Hundis hade lurat honom. Han hade sprungit hela vägen upp för trapporna för att leka. Nu skulle det vara perfekt att prova Nickes nya fotboll. Vill inte hundis leka längre? Den där hunden kunde då aldrig bestämma sig. Oj då, en olycka. Kom så åker vi upp och tvättar dig. Nicke hade bestämt sig för att inte besvära hundis nog mer idag. Nu ville hundis leka igen. Nicke fattade ingenting. Men han tänkte inte klaga. Han hade aldrig sett hund i så här vild. Nicke tänkte att han kunde städa så att inte hundis råkade i trubbel och tappa lusten för att ha kul. Nu är du fräsch igen. Åh nej! Vad har hänt? Min disk. Någon har... Nicke. Nicke, vad gör du? Har du inte gjort det? Men vem var det då? Det är väl inte så svårt. Säg sanningen bara. Nicke ville inte att hundis skulle få problem. Men han hade inget val. Ingen blir arg om man säger sanningen. Okej, om ingen blir arg. Var är hundis? Nicke, tänk efter. Kan du verkligen föreställa dig hundis hoppa omkring och ställa till den här röran? När man gått upp på morgonen med sömndruckna ögon kan normala saker se konstiga ut. Ska du hämta ett glas vatten? Och konstiga saker kan se ännu konstigare ut. Jo, jag tränar med mina rymdstövlar. Imorgon är min stora dag. Jag ska följa med på min första raketfärd. Igen. Nicke, det är okej att titta men rör ingenting.
Ja, man måste väl träna på att ramla ner också, antar jag. God morgon, pojkar. Ni minns väl professor Einstein och professor Pizza? Så, är du redo att bli den första vanliga människan som gör en rymdtur? Ingen i hela världen är mer redo eller mer normal. Ni kan fråga min apa. Ja, du vet ditt uppdrag. Reparera Einstein-pizzateleskopet. Som ett vanligt teleskop. Det får saker långt borta att se ut att vara nära. Men vårt teleskop är mycket större, så vi kan se mycket, mycket längre bort. Plus att det är ute i yttre rymden, utanför negativ påverkan från jordens atmosfär. Den gav oss de här fantastiska bilderna av planeter och nebulosor. Saker ute i rymden. Men kontrollspakarna gick sönder, så nu pekar den bara mot jorden. Ja, faktiskt så pekar den exakt på professor Pizzas köksfönster. Allt vi har sett på en månad är bilder när Tony lagar mat och hans hund slickar på en tårta. Och den där bilden såg jag först när vi ätit upp tårtan. För att reparera teleskopet ska du byta ut 4 kubformade batterier. Åh, varsågod. Du ska också byta ut 3 cylinderformade gyroskop. Gyroskopen hjälper teleskopet att sikta. Det är svårt för dig att förstå. Jag förklarar det en annan gång. Läsa, Nicke. För komplicerat för en apa. Nej, jag menar för dig. Du skruvar bort teleskopets granfältsmuttrar med den här skruvdragaren. När spaken dras åt vänster så snurrar maskinen åt vänster och skruvar upp muttrarna. För att skruva fast dem igen, dra spaken till höger och snurra åt höger. Wow! Fattar du, Nicke? Vänster drar loss, höger drar fast. Till och med i rymden. Okej, det är dags för avfärd. Så när jag ska ut och gå i rymden så går jag ut genom dörren och stänger den efter mig, precis som hemma. Du gör inte någonting. Vi har tillverkat den så att den stänger och låser sig själv automatiskt när du gått ut. Men hur kommer jag in igen? Jag ser ingen ringklocka. Det finns en hemlig knapp, eller hur? Oj. Ni menar väl inte att ni inte har ordnat så att han kommer in igen efter rymdpromenaden? Dörren som låser sig automatiskt var Pizzas idé. Nej, dörren som stänger sig var min idé. Han sa, jag tycker den ska låsa sig också. Vi måste skrota uppdraget. Nej, snälla. Kan inte någon annan följa med mig och öppna dörren från insidan? Det får inte plats en man till. En stuga på landet var ett bra ställe för en apa. Men ibland bröt Nicke mot husets regler. Nej, men alltså... Man får inte måla på väggarna. Det är husreglerna, kommer du inte ihåg? Nicke, har jag inte sagt åt dig att du inte får smöra din majskolv med fötterna? En del husregler verkade vettiga, men vissa husregler verkade inte fatta vad man kunde ha fötter till. Djuren ute i trädet verkade inte bry sig om några gamla husregler. Det måste alltså vara ett perfekt ställe för en liten apa. Ja, visst var det mysigt uppe i trädet. Men det kunde ha varit lite mysigare.
Jag tror att en fluffig torr handduk skulle passa bra precis nu, va? Ja, kom då. Om Nicke bodde ute i trädet skulle han inte vara lika torr och varm som han var inne i huset. Men tänk om han hade en trädkoja. Då kunde han ha sina egna husregler. Nästa morgon skyndade sig Nicke att sätta igång med sitt arbete. Han valde ut den bästa trädgrenen. Han hämtade material, kartongpapp från kylskåpskartongen. Han behövde definitivt något som inte vek ihop sig så lätt. Så Nicke gick iväg för att titta vad andra hus var gjorda av. Hej på dig, Nicke. Gillar du hönshuset jag bygger? Det där, det är min ritning. Självklart. Nicke måste ha en ritning. Snyggt. Nicke älskade blåbär. Och de godaste blåbären han visste kom från bonden Brolins gård. Varsågod, Nicke. Ta det lugnt, Nicke. Var är fru Brolin idag? Och hon är på baksidan av ladan med vår ballong. Ballong? Den här dagen blir bara bättre och bättre. Hej! Schysst ballong, va? Skojade Bill. Här fanns ju ingen ballong. Då kan du hjälpa oss att blåsa upp den. Det låter kul. Vill du hjälpa till att blåsa upp ballongen? Blåsa upp den? Var var den? Grabba tag där och lyft upp den. Där var den ju. En stor jätteballong. Lika stor som en lada. Du får också hjälpa till, Nicke. Nicke började känna på sig att det här skulle ta väldigt lång tid. Eller skulle det inte det? Håll dig undan, Nicke! Häftigt, va? Varm luft är lättare än kall luft. Så om luften inuti ballongen är varm så lyfter den upp ballongen. Fru Brolin har sagt att jag får åka med upp så jag kan fotografera några rödhakebon. Det är fåglar. Man kan säga att jag är en expert. Du kan också följa med om du vill, Nicke. Hur långt bort ska ni åka? Bara en bit upp och sen ner. Vi sitter fast vid den här grejen.
Vi är fastknutna med repet. Det håller oss fast så vi inte kan blåsa iväg med vinden. Åh, ja, om du gärna vill följa med, Nicke. Okej, jag kommer snart tillbaka, pojkar, och då åker vi iväg. Du är ganska vig för att vara stadsunge. Oj då. Vi har inte fått lov att åka utan Fru Brolin. Det finns flygregler. Fru Brolin, vi har visst brutit mot flygreglerna här. Åh, milda makter, vi måste få fatt i dem. Åh, nej. Åh, stackars Nicke. Jag hoppas att han inte är allt för rädd där uppe. För Nicke var det en perfekt morgon. Han får äta och läsa och inte ha någonting annat att göra. Men det fanns en sak han borde göra. Nicke, igår så lovade ju du att du skulle städa här. Du får inte slänga leksaker överallt. Någon kan göra sig illa. Tur för mig att den här väggen var i vägen. Men snälla, städa upp här nu, Nicke. När jag kommer hem från jobbet ska vi ha en trevlig kväll i vårt nystädade vardagsrum, okej? Rulla på en bil såg kul ut. Om man slapp rulla in i en vägg förstås. Om det var kul med en bil, tänk vad kul det skulle vara med två bilar. Nicke ville visa sina nya roliga bilskor för någon. Nicke kunde knappt vänta med att se hundis min. En sån min trodde inte Nicke att hundis skulle ha. Hundis ville inte ha avtryck av aphänder på de rena, blanka dörrarna. Nicke visste inte hur han skulle vända och åka tillbaka. Kolla här. Vi har alldeles för många rullskridskor. Hur ska vi få folk att bli mer intresserade av rullskridskor? Vad sägs om en rullskridskoåkande apa som visar hur man gör? Och var hade du tänkt att vi skulle hitta en rullskridskoåkande apa? Rullskridskorna är en present från oss. Du ska bara åka utanför vår butik så mycket du kan. Bäst att du ger dem ett par till. Han har fyra fötter. Jag trodde han hade fyra händer, men visst. Här kommer ett par till. Okej, kan vi få se vad du kan göra? Kanske han ska träna utanför. Där du! Så träna nu, lilla hän, och sen kommer du hit. Okej. Tror du vi kommer att få se honom igen? Om du inte kan lita på en apa, vem kan du lita på då?
Nicke gillade sina nya rullskridskor. Men vad skulle man ha de där svarta grejerna till? Nicke trodde att till och med Hundi skulle beundra hans nya rullskridskor. Speciellt nu när han visste hur man skulle stanna. Oj, vänta så ska jag hjälpa dig. Hundis, du tar över. En apa på hjul så konstigt ut. En stilig och smidig tax på hjul. Nicke visste precis vad Hundis ville göra. Att vara en liten apa i en stor stad kan vara en riktigt spännande upplevelse. Men ingenting är perfekt. Vi skulle verkligen behöva lite lantluft, va? Mannen med den gula hatten vet när det är läge att fly storstadens trafik och buller. Ta ett djupt andetag och fyll dina lungor med frisk och ren lantluft. Skönt att vara här igen, eller hur? Du kan släppa ut den rena luften nu, Nicke. Det finns massor här. Titta, Nicke. Det ser ut som att Bill har byggt en kaninbur på tomten. Ska vi gå och titta på kaninerna? Här får ni. Hallå där! Har du Nicke med dig? Hur visste du att det var vi? Vild gissning. Hörrni, jag har fått kaniner. Vill ni se? Nicke hade aldrig sett en kanin på nära håll. Gillar du kaniner, Nicke? Har du döpt dem? Visst! Där är Fluffy, Snövit, Brunis, Fläckis, Svartöra, Bomullsas och Herbert Nilsson. Och där är mamman. Vill du klappa en? Vilken då? Brunis, Snövit? Jaha, Fluffy. Fluffy, cool. Det är några saker du måste veta om kaniner innan du klappar dem. Åh nej! Det är dags att dela ut tidningar. Tyvärr. Kom tillbaka imorgon så får du klappa allihop. Jaha, då får du vänta till imorgon, Nicke. Nicke stod nästan inte ut. Vem kan vänta en hel dag på att få klappa kaniner? Ska du gå ut? Var en snäll liten apa nu. Nicke tänkte att han kunde hålla kaninerna sällskap medan Bill var borta. De låg väldigt stilla. De var så tysta, så mjuka. Kaniner, kaniner. Bill skulle säkert inte ha något emot att han klappade en kanin en enda gång om han var väldigt, väldigt försiktig. Kaninerna låg alldeles stilla
och var så tysta och snabba. De var så snabba att man knappt hann se dem. Och definitivt för snabba för att hinna klappa. Och absolut för snabba för att höra vad man sa åt dem att göra. Deras mamma visste bättre, så hon stannade i buren. Men Nicke vågade inte ta några fler risker. Nicke bestämde sig för att räkna matskålarna för att veta hur många kaniner som hade smitit ut. 7 stycken. Det betydde att han måste fånga ytterligare 7 stycken. Ja, de kunde åtminstone inte rymma från tomten. Hundis var stolt över att vara en hund som alltid var på sin vakt. Han tänkte alltid på sitt jobb. Men det verkar som att hans vän, dörrvakten, inte fattade det. Åh, vad är det, gubben? Hungrig igen? Hissen är här! God morgon. Det är en härlig dag. Ha det bra. God morgon på dig också, hundis. Ja, jag vet exakt vad du tänker. Hundis tänkte att när Nicke var där ute kanske inte stan skulle överleva. Eller ännu värre, att det skulle bli total kaos. Vem är det som vet vad hans hungriga hund vill ha? Visst kan jag läsa dina tankar, va? De smartaste taxarna är alltid de mest missförstådda. Nicke ville visa sin vän, mannen med den gula hatten, var han hade jobbat. I restaurang Piskettis kök. Åh, Nicke var till stor hjälp för mig. Han var säkert bra på att städa upp efter sig. Ja, han har ju övat ganska mycket. Åh, jag har tyvärr inget arbete till dig idag. Hörru, du vet vad? Min vän herr Glas behöver hjälp på andra sidan stan. Och ja, du skulle vara perfekt då för detta jobbet. Och Nicke, jag har inte tid att följa med till andra sidan stan. Kanske en annan dag? Jag kan följa med honom om du tycker att detta var okej. Ja, jaha, ja visst. Nu får du lova att vara en snäll liten apa. Ja, jobbet är i byggnaden min vän äger. Glaspalatset. Som jag sa till dig, kocken, jag behöver en fönsterputsare som kan jobba högt uppe i huset utan att bli yr. Det är väldigt högt. Ja, det är många våningar. Men herr Glas, Nicke är bra på att klättra. Han är ju en apa. Gratulerar. Jag vill att alla fönster ska vara tvättade till 2. Hinner du det? Så, här är allt du behöver. En cool keps. Fönsterputsning är ett viktigt jobb. Du tar ditt jobb på allvar. Det är det jag gillar med apor. Och bry dig inte om vad folk gör där inne. Var inte nyfiken för då råkar du i trubbel. Nicke lovade att vara snäll. Men en liten apa glömmer ibland.
Det var svårt att låta bli att inte titta in. Men Nicke försökte koncentrera sig på sitt jobb. Fina hamsterhjulet. Och Tommy, jag skulle aldrig ha hittat dig i den här. Tack så mycket, fönsterapa. Det var lätt att få syn på mannen med den gula hatten när han gick hemåt. Speciellt för en apa med bra syn. För det fanns ingen annan som var så gul. Nästan ingen i alla fall. Nicke blev jätteglad när han såg sin vän. Och när han såg att han hade ett paket blev han ännu gladare. Nej, men hej! Hur har du haft det? Har du varit en snäll liten apa? Så ska det låta. Ta det långt, Nicke. Det där paketet är inte till dig. Det är till professor Wiseman på födelsedagen. Du får se vad det är i den när hon öppnar det. Ikväll alltså, vid middagen. Men det var ju 100 år till middagen. Kanske han kunde tjuvtitta lite redan nu. Om du verkligen vill öppna något, följ med ut i köket. Här, låtsas att apelsinskalning är paketöppning. Då hjälper du mig på samma gång. Att skala en apelsin kändes inte som att öppna ett paket. Men det fanns något gott inuti. Det kanske var ett sånt här tjockt skal för att det inte skulle spruta. Löken hade ett skal som kändes som presentpapper. Men det luktade inte som en present. Inte så konstigt att det var ett skal på osten. Alla skalen var olika, men de gömde alla någonting. Någonting som luktade. Men det kunde väl inte vara därför som presenter var inslagna? Kunde det? Nicke, kan du skala ett äpple åt mig? Det här var mycket bättre. Äpplet luktade gott. Nicke, när du har skalat det där äpplet så låter du skålen med frukt vara i fred, okej? Det är professor Wisemans favoritfrukter som jag köpte speciellt till hennes födelsedag. Nicke, skulle du kunna hämta mina byxor? De har lagt upp dem åt mig på varuhuset. Oroa dig inte. Vi öppnar inte utan dig. Sätt dig och vänta. Jag kommer strax tillbaka med byxorna. Mannen med den gula hatten hade rätt. Det här ärendet fick Nicke att tänka på annat än... spännande, vackert inslagna paket.
Inget man kunde äta, inget man kunde lukta på, ingenting. Alla paket som Nicke hade öppnat var ett mysterium. Varför har de slagit in tomma kartonger? Ge mig din ärliga åsikt. Jag är väldigt stolt över skyltfönstret. Men det här är inte ett skyltfönster. Det är en berättelse. Rester efter en födelsedag. Fantastiskt. Jag gillar det. Jo, men jag tackar. Det var ju kul. En banan som kör en bil. Åh, är det jag? Nej men Nicke, jag är hedrad. Jag får vara med i ett sånt vackert konstverk. Men du, vet du vad vackra konstverk hör hemma? På kylskåpsdörren. Men vi behöver en magnet för att hålla den på plats. Nå, låt mig se. Jag tror att jag har en här någonstans. Aha! Ja, det är den enda jag har kvar. Du har rätt. Den kommer verkligen inte till sin rätt. Okej, vi har ett uppdrag. Gå ut och köpa en fin magnet och sätta upp den med. Nicke, försiktigt. Häng inte i kylskåpet. Jaha, okej. Två uppdrag. Magnet, kylskåpshandtag. Åh, hej professor Wiseman. Hej killar. Wow, du är på fel ställe. Det här ska vara på ett konstmuseum. Vi är här för att köpa en cool magnet så vi kan sätta upp den på kylskåpet. Hörrni, när ni ändå är här, vill ni se vårt nya magnetorium? Ja, men ja! Och du kanske frågade Nicke. Nicke hade bråttom att komma hem och hänga upp sin teckning. Men han var nyfiken. Välkomna till magnetoriet! Jag tror att magnetism är min absoluta favoritkraft. Nicke kände att han kunde vara här hela dagen. Men de hade ett uppdrag. Precis. Vi kommer tillbaka en annan dag och leker med alla de här sakerna. Innan ni går, försök att nudda bakdelen av bilarna med den här magneten. Nu kan du försöka nudda den på fronten. Alla saker är inte magnetiska, bara vissa metaller. Nicke, titta på det här. Titta här, det här är ju ingen magnet. Men allt som dras till magneter kan förvandlas till magneter genom att man drar mot magneten så här, i samma riktning. Det är verkligen häftigt. Åh, vet ni vad? Jag glömde nästan den här. Vilka fantastiska saker gör den? Den här. Det är pizzatallriken jag lånade. Du får tillbaka den. Tack. Nicke var fortfarande ivrig att få köpa sina små magneter och gå hem. Men först ville han ta reda på vad det fanns mer som var magnetiskt här inne. Dinosaurieskelett,
jordsvinet av sten? Nej. Riddarrustningen? Ja, verkligen. Akta! Nicke! Okej, dra loss honom. Nicke! Ben! Lilla rustningen! Ramlar! Ja, jag tror att det är dags att lämna tillbaka den stora magneten nu. Nicke höll på med ett viktigt experiment. Han testade studsen i vardagsrumsmöblerna. Från den här sidan av soffan kom ett konstigt ljud. Det kom inte från soffan. Det lät som något stort. Det lät som något tungt. Och det kom från våningen ovanför. Du måste ha hört vår nya granne knalla omkring. Han flyttade in förra veckan. Det som Nicke hade hört lät tyngre än vanliga fotsteg. Vad gör du? Nicke, det måste ha varit vår granne du hörde. Det är enda förklaringen. Jag tror inte att han har några vilda djur där uppe. Mannen med den gula hatten bodde tillsammans med Nicke. Så varför skulle inte den nya grannen kunna bo tillsammans med ett djur? Men vilket djur? Självklart! Den nya grannen hade en elefant. Mannen med den gula hatten måste få höra det här. Nicke! Vadå, har du drömt om en elefant? Inga fler naturböcker innan du ska sova, Nicke. Det är ju uppenbart att de ger dig konstiga drömmar. Det här är en bättre godnattläsning. Den lyckliga, sömniga apan. Godnatt. Det här ljudet kom absolut inte från en elefant som gick omkring. Det var en elefant som gjorde vadå? Jag sov nästan ingenting i natt. Nicke hade aldrig tänkt på att det fanns så många olika ljud här i världen. Han hade aldrig lyssnat så här noga förut.
Där var balkongen till lägenheten ovanför. Där den nya grannen bodde. Med sin elefant. När man ska bära in en ny matta i huset behövs en man och en apa. Vilken tur att Nicke har sin vän, mannen med den gula hatten, som kan hjälpa till. Jag bär här framme och du ser till att mattan inte stöter emot något eller släpar i marken. Vänta ett tag. Är det okej där bak? Okej, då lägger jag ner den. Tack, Nicke. Jag är så glad att jag fick tag i den här mattan. Nicke tyckte det var fint med en stor tunnel i rummet. Det var fint när den var utrullad också. Professor Wiseman hade rätt. Det är en jättefin matta. Jag måste ta ett kort och visa henne. Har man sett. Jag har glömt att köpa batterier. Okej, jag är snart tillbaka. Var en snäll liten apa. Vilken fin matta. Att bära in en matta gör alltid en liten apa törstig på vinbärssaft. Mycket vinbärssaft. Det är skönt att vifta med tårna på mattan. Så det är antagligen skönt att hoppa på den också. Det här var inte bra. Nicke måste få bort saften från mattan. Vad ska han göra nu? Tvål. Tvål tvättar rent saker. Mycket tvål tvättar ännu mer rent. Skumbad kommer att få den att lukta gott. Det var definitivt för mycket tvål. Okej. Perfekt. Men det var något som saknades. Vatten. Jag skulle vilja köpa den här. Den skulle passa perfekt till min nya fina matta. Vänta, vänta. De här benen. De skulle nog riva sönder min fina matta. Jag kan fixa det. Jag byter dem mot några som inte kan riva sönder mattan. Ta bara några minuter om ni har tid att vänta. Jag kan knappt vänta med att ta ett kort på den där pallen och min nya matta. Sa jag att jag har köpt en jättefin matta? Nicke måste få bort allt lödder ur huset så han kunde se om mattan hade blivit ren. Nicke blev glad när han såg glaset med vinbärssaft. Tur att all saft inte hade runnit ut.
Det var lätt att få syn på mannen med den gula hatten när han gick hemåt. Speciellt för en apa med bra syn. För det fanns ingen annan som var så gul. Ja, nästan ingen i alla fall. Nicke blev jätteglad när han såg sin vän. Och när han såg att han hade ett paket blev han ännu gladare. Nej, men hej! Hur har du haft det? Har du varit en snäll liten apa? Så ska det låta. Ta det lugnt, Nicke. Det där paketet är inte till dig. Det är till professor Wiseman på födelsedagen. Du får se vad det är i den när hon öppnar det. Ikväll alltså, vid middagen. Men det var ju 100 år till middagen. Kanske han kunde tjuvtitta lite redan nu. Om du verkligen vill öppna något, följ med ut i köket. Här, låtsas att apelsinskalning är paketöppning. Då hjälper du mig på samma gång. Att skala en apelsin kändes inte som att öppna ett paket. Men det fanns något gott inuti. Det kanske var ett sånt här tjockt skal för att det inte skulle spruta. Löken hade ett skal som kändes som presentpapper. Men det luktade inte som en present. Inte så konstigt att det var ett skal på osten. Alla skalen var olika, men de gömde alla någonting. Någonting som luktade. Men det kunde väl inte vara därför som presenter var inslagna? Kunde det? Nicke, kan du skala ett äpple åt mig? Det här var mycket bättre. Äpplet luktade gott. Nicke, när du har skalat det där äpplet så låter du skålen med frukt vara i fred, okej? Det är professor Wisemans favoritfrukter som jag köpte speciellt till hennes födelsedag. Nicke, skulle du kunna hämta mina byxor? De har lagt upp dem åt mig på varuhuset. Oroa dig inte. Vi öppnar inte utan dig. Sätt dig och vänta. Jag kommer strax tillbaka med byxorna. Mannen med den gula hatten hade rätt. Det här ärendet fick Nicke att tänka på annat än... spännande, vackert inslagna paket. Inget man kunde äta, inget man kunde lukta på, ingenting. Alla paket som Nicke hade öppnat var ett mysterium. Varför har de slagit in tomma kartonger? Nicke hade inte tid att vänta på att tidningarna skulle soltorka. Nicke hade lovat Bill att han skulle leverera alla tidningarna. Om han inte gjorde det kunde Bill bli av med sitt jobb. Kanske mannen med den gula hatten visste var man kunde få tag i torra tidningar.
Nicky glömde att titta var han cyklade. Som tur var hade han hjälm på sig. Tyvärr hade inte cykeln någon hjälm. Promenaden hem kändes väldigt lång för Nicke. Hej på dig, Nicke. Och du letar efter någon som kan reparera ditt hjul. Inte jag. Nej, du, inte blända. Kom med. Kan du fixa så att Nickes hjul rullar igen? Det vet jag att jag kan. Såklart vi kan fixa det här. Det såg ut som att det skulle gå bra. Men Nicke tänkte att han kunde hjälpa till. En skiftnyckel. Nicke visste hur man använde en sån. Det ser bra ut. Så, nu fixar vi ekrarna. Perfekt! Sen ska vi kolla balansen. Ja, ser bra ut. Nu slangarna. Okej. Ah, den behöver lappas. Var är skiftnyckeln? Åh, tack, Nicke! Allt vi behöver nu är lite luft i däcken. Nicke hade inte fått hjälpa till så mycket som han ville. Kanske några små justeringar till. Han visste ju faktiskt hur man använde en pump. Ah, ingen orsak! Nicky skyndade sig hem för att berätta för mannen med den gula hatten om sina tidningsproblem. Nicke, jag har en överraskning till dig. Jo, Nicke, Bill kom förbi. Det var visst några som inte hade fått sin tidning idag. Ja, en kvinna såg en anka som åkte i en tidningsbåt, men den ville inte komma in och låta henne läsa den. Plötsligt kom Nicke ihåg att han inte hade berättat för mannen med den gula hatten om sina tidningsproblem. Stopp ett tag, Nicke. Vad sägs om att vi köper några torra tidningar och levererar dem på en gång? Så till sist kunde Nicke avsluta sin tidningsrunda, precis som ett riktigt tidningsbud. Jag kanske ska köpa en ny cykel till mig själv också. Oops, förlåt!